Måleribranschen är en av många branscher som ställer upp i yrkes-VM och WorldSkills. Men varför är ett engagemang i WorldSkills viktigt för hantverksyrkena? Här har vi 82 medlemsländer som samlas runt yrkesutbildningsfrågor och just attraktionskraft, kvalitetsfrågan. Här har vi en jättemöjlighet till benchmark, bedöma yrkeskunnande. Vi har ett yrkeslandslag på plats, de är jätteduktiga i sina yrken, bäst i Sverige. Och nu får de visa hur de går för internationellt. Men konkurrensen är stenhård. I måleri-VM tävlar Art Arbsjövan från Sundsvall. Han blev bäst i Sverige, snabbast i Europa och tävlade mot 22 andra länder under VM i Kazan. Du, hur känns det så här dag två? Ja, det känns bra faktiskt. Det känns som att jag har hunnit med det jag har planerat. Det känns riktigt bra. Hur känns konkurrensen? De är duktiga allihopa faktiskt. Så det är väldigt jämnt. Vad tror du om dina chanser? Ja, jag hoppas ju såklart på medalj. Men det är ju tufft. Måleribranschen skriker efter arbetskraft. Samtidigt behövs fler yrkeslärare och sökande till utbildningarna. Vilken roll spelar WorldSkills i arbetet med arbetsgivarvarumärket? Man behöver belysa yrkesutbildning och verkligen få högre status, attraktionskraft och kvalitet i yrkesutbildningen. Det blir ju en jätteexplosion när man får ett sånt här stort event till landet. WorldSkills är viktigt för att lyfta och höja statusen på yrkesutbildningarna och visa på vilka möjligheter det finns att få jobb ganska direkt. Att kunna utvecklas, kunna tävla med sig själv och med andra och se att det finns en världsmarknad för kompetenserna. Skolverket, precis som övriga Sverige och branscherna, försöker att lobba på att höja statusen och visa på att det finns möjligheter att faktiskt skaffa sig en karriär även inom yrkesutbildningar. Art kämpade in i det sista. Det gav honom en plats som näst bäst bland de nordiska länderna och en 13:e plats i världsmästerskapen. Resan till Ryssland har varit lång och sällan helt rak. Men det finns någon som alltid hängt med. Art har ju varit grymt lugn och fokuserad. Alltså så. Det är... Jag är imponerad av han så. Ja, det är en personlig utveckling han har gjort. Alltså mer än målare så. Så ja.